Problemtexten lyder: en puls, förenklat återgiven i figuren, rör sig längs en sträckt fjäder med farten 2 meter per sekund. Vid tidpunkten t är 0 nås punkten P och pulsens framkant. Också givet är att varje ruta här är 0,1 meter, 10 centimeter i fyrkant, så att här har vi då en skala. Sen har vi två uppgifter, A och B. Jag börjar här med A. Rita förskjutning för punkten P med tiden i ett diagram. Först kanske något mer om själva pulsen. Där är återigen ett fall där en fjäder med en puls som rör sig så här, och för varje del av fjädern så kommer det sig att påverka ett kort ögonblick när pulsen passerar. Just nu vid tiden t är 0 har pulsen kommit precis, tangerar punkten P. Och denna punkt P kommer ju när klockan går här från tiden t är 0 att förskjutas ur sitt ursprungsläge. Och ni ser här att efter en viss tid så kommer P att ha ett maxförskjutning. Sen kommer det under en kort tid att ligga kvar på denna maxförskjutning, och sen kommer den att röra sig neråt igen, och där är vi tillbaka till ursprungsläget. Ska vi nu rita ett diagram över förskjutning av punkten P och tid, så är ju första frågan: hur ska vi gradera axlarna? Ja, vi börjar med tidsaxeln. Hur lång tid tar den här störningen utav P? Hur lång tid? Lång tid för störning. Då tar vi ju som förut sträcka dividerat med hastighet ger tiden då. Och här har vi ju givet, vi har ju störningen börjar nu, sen rör sig pulsen åt höger och den rör sig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rutor, 0,7 meter. Så sträckan är 0,7 dividerat med pulsens hastighet som var 2,0 meter per sekund. Och den totala störningstiden blir då 0,35 sekunder. Då har vi en start, då vet vi hur den ena axeln ska graderas. Nästa fråga blir då: hur stor är max störning eller en max avvikelse från jämviktsläget? Ja, det ser vi på en gång med de här måtten på rutorna. Vi går ifrån nollläget och så 1, 2, 3 rutor upp som den maximala förskjutningen ifrån ursprungsläget. Så maxstörningen 3 rutor är lika med 0,3 meter. Nu kan vi ju här börja skissa diagrammet. Och om vi gör då en förskjutningsaxel, skriver vi där,
med sorten meter. Och så får jag förskjuta den här lite grann, säger jag, så vi kommer rätt där. Förskjutning i meter. Och sen då kan vi ju på en gång här, den maximala var 0,3. Då skriver jag ut här genom en jämn fördelning. 0,1, 0,2, 0,3 i meter, 0,3. Sen hade vi en tidsaxel. Och då visste vi att tiden för den här störningen, det var ju 0,35 sekunder. Då räcker det med att vi sätter ut 0,1, 0,2, 0,3 och 0,4. Och då har vi tid. Och så har vi sekunder. Redan nu vet vi ju att vid tiden t är 0, och det är startläget, så ligger vi alltså med en förskjutning på 0. Jag vet också att när pulsen precis har passerat och det tar 0,35 sekunder, då är vi tillbaka vid 0. Syns den där? Så då har vi 2 punkter. För att få punkterna här mitt emellan så kan vi ju notera att efter 2 rutor så når P's förskjutning sitt max. Hur lång tid tar då 2 rutor? Tid 0,2 meter delat i pulsens hastighet. Det blir alltså 0,1 sekunder. Och det här säger då att efter 0,1 sekunder har vi nått upp till maximala förskjutningen. Och då kan vi ju skissa första delen av förloppet. Så, det går ifrån 0 och upp till 0,3 meters förskjutning på 0,1 sekunder av denna puls. Sen ser vi också här att vad som sen händer är att under en rutas förlopp, under 0,1 meter, så är förskjutningen konstant. Samma förskjutning. Och hur lång tid för 0,1 då? 0,1 dividerat med pulsens hastighet, och vi får 0,05 sekunder. Och då lägger vi in i diagrammet ytterligare en punkt på plus 0,05, 0,15 sekunder totalt. Och under den korta tiden är alltså förskjutningen konstant. Och sen ifrån den tiden och 4 rutor, 0,4 meter bort, så kommer den här att linjärt att avta förskjutningen. Och vi kan dra en linje. Så. Så att här ser vi det korta förloppet. En puls passerar. Tiden T0 till 0,35. Och sen händer förstås ingenting mer. Och end of story.